Rosvall. Du fyllde tydligen år igår, vilket jag inte uppmärksammade. Så du måste skärpa dig och göra mig uppmärksam på sådana här begivenheter. Ingen ordning. Hur som helst, ett litet försenat grattis på din födelsedag. Hoppas att han var bra. Ja, ett fyrfaldigt leve. Hipp hipp hurra, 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 hurra. Ja, må han leva. Ja, må han leva. Ja, må han leva ut i hundrade år. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva ut i hundrade år. Vi ses när vi ses.